skott? Vem var det som sköt? Albert har blivit skjuten. Herregud! Kanske alla ska dö. Det ska jag se till. Först den ena, sen den andra. Är det ni, Eugenia, som har skjutit den stolen? Nej, verkligen inte. Ljug inte för mig! Ni är en sugga och pappa är mentalt efterbliven! Ni mördade Albert! Har hon något motiv? En räpa. Motbjudande. Avskyvärd. Ruskig. Han kanske blir förgiftad. Vad? Av detta. Vi är här för egen skull. Och ni ska kalla er militär.